Välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Och yes, jag är tillbaka med en ny video. Och vi har en pack opening. Jag har 12 000 Vivo points. Och de har ju den nya bäst, vad fan var det? EA släppte ju liksom bästa spelaren i gruppspel i hela Champions League. Så vi har riktigt bra spelare med Ronaldo, Suarez, William, Douglas Costa. Alltså jättemånga bra informs. Så jag var sugen på en liten pack. Och det är det vi ska göra idag. Och jag har lite tråkiga nyheter. Jag ville ju streama sånt där. Igår så var tanken att jag skulle streama. Jag försökte streama runt klockan 6. Min Elgato funkade inte i OBS, det programmet jag använde för att streama. Och jag har märkt att det är mitt OBS som har blivit konstigt, det funkar liksom inte, allting funkar inte. Så det är bestämt, alltså jag vill inte stressa något sånt där med tanke på att det är söndag nu, det är måndag sen. Och jag tänker det att jag kommer börja livestreama igen sen när det är jullov, det vill säga om en vecka. Jag har ju nästa vecka så går jag skolan och sen helgen och sen på måndagen efter det tänkte jag att jag börjar livestreama. Det är väl typ den 20 eller något sånt där. Så det är så jag har tänkt, jag tror allting ska funka då, det är lite problem som sagt. Men, inte det, alltså jag kommer fortfarande pumpa upp videos varje dag. Ska försöka med det i varje fall. Och ja, vi börjar väl idag, vi kommer säkert se lite highlights och sånt där. Jag har ingen aning hur bra packlandet det kommer vara. Men jag kommer nog köra de här 25k-packen och sen så 75k-pack. Inte 50k-pack, men vi drar in. Vi tar första packet, så ser vi vad det kan ge oss. Jag har inte öppnat pack sen första helgen FIFA kom ut. Så vi får se om det ger oss något bra. Nu får vi en Santos. Och Lam? Nej, Khedira. Det här är alltså bästa spelaren under 25k-packen, Khedira. Det är nästan så här varje gång man köper FIFA points, alltså man känner liksom, fan jag slänger iväg pengar, vad får jag nu då, kan jag få någonting? En Douglas, nej, fan Douglas kostar, jag menar Diego kostar. Men det är så, alltså man känner typ hela tiden liksom, fan jag slänger bara iväg massa pengar. Och man gör ju det alltså, man gör ju det. Sista 25k-packet nu, för fan, så nu har vi 8000 FIFA points kvar, vi skippar, vi får en kassin. Inte Casillas in form. Här måste vi kolla. Vad fan? Inte Casillas in form. Han var in form förra veckan. Alltså Casillas var in form förra veckan. Ja. Kul. Jag känner det. Jag känner det. Vi har något på gång. Kom igen Griezmann. Kom igen. Griezmann. Kanske jag skulle ha giveaway igår under streamen. Men det fuckade. Så vänta. Det fuckade med min stream, så tänkte jag att jag ska giveaway nu. Så det ni ska göra är att ni går in och följer mig på Instagram. Vi har Instagramen här någonstans. Jag heter Jevanders, det är väldigt enkelt. Så då går ni in och följer mig där. Och så skriver ni på min senaste bild att ni vill vinna i giveaway. Det är alltså PS4-konto med FIFA points. Det är alltså 7850 FIFA points tror jag det är. Vi är tyvärr bara till PS4, så ni går in och följer mig på Instagram. Och så gillar ni min senaste bild och skriver typ klar eller någonting. Eller typ jag vill med giveaway och sånt där. Så enkelt är det. Snälla nu då Messi. Åh, oh, nej, han är in form, jag trodde det var fucking helvete, jag trodde det var Ronaldo, men han är fan in form. Nej, det vi gör, jag har gått halvvägs och jag kommer tillbaka snart, det här funkar fan inte. Jag kommer tillbaka snart. A few moments later. Nej. Nu är jag tillbaks. Jag är tillbaks, det har gått några timmar nu. Nu har Chelsea grejer på mig, Chelsea mussa, Chelsea tröja. Vi har 6254 points kvar. Vi ska öppna allt det där nu. Och den informen jag verkligen vill ha är Ronaldo, Suarez och Di Maria. Jag vill verkligen ha Di Maria. Så vi pumpar. Vi tar första nu sen jag är tillbaks från den här lilla pausen, eller vad fan man ska säga. Och vi ser vem vi får nu. Jag får en Da Silva. Hittills är den bästa spelaren Khedira tror jag. Liksom ingen jag har sparat, och snälla kan jag få någonting bra. Det här är otroligt dålig packlack, det är det jag har. Men ni får gärna skriva ner i kommentarerna vad ni har fått om ni öppnar pack under de här veckorna. Jag får liksom Demirel, liksom jättedåliga spelare. Det är helt otroligt. Så skriv gärna vad ni har fått. Om ni har fått någon Di Maria, Zlatan, Ronaldo, vad som helst liksom. Sista 50k-packet, sen går vi över till ett 75k-pack. Och vi tar 3, 2, 1, skip! Oh, en inform! Ja då, sista 50k-packet, det är Ramsey inform. Det är för en vanlig team of the week, vi ska se vad han går för. 27-500k, kanske går för 40k eller sånt där.
ja, 30-40k som jag sa. Det är nice, det är en form. Det är det enda vi har fått ur den här packöppningen som är värt att liksom ta fram, lägga fram. Det är någon som är värd att kunna sälja. Vi ska testa Rams, jag skickar till klubben. Så ja, sista 50k-packet, det är jävligt nice. Vi kanske kör några till, Vi kör till 50k-pack, vi tar och skippar den här också. 3, 2, 1, skip! En Jordi Alba, fan det är bra nu när jag skippar. Jordi Alba säljer för lite i varje fall. Vad går han för? Han går för en 10k ungefär. Det är nice alltså, det är en nice Jordi Alba. Fan två på raken, både Rams och Jordi Alba som jag kan sälja. Ja, jag känner så här alltså, vi pumpar 50k-pack hela tiden. För vi har fått två bra spelare därifrån. Så vi kör med 50k-packen. Any form, nej, en Thiago Silva. Miranda säljer för lite. Alltså det är inte mycket, men det är lite. Sista 50k-packet nu med Messi på paketet. Det här är det sista 50k-packet. Vad får vi? Vi får en skip. Och det är Nainggolan. Nainggolan är ganska bra alltså. Han går för lite över 10k om jag inte minns fel. Ja, 15, något där 10k. 10k går han på. Så det är rätt så nice. Jag har fått tre hyfsat bra spelare. Men det väger inte upp över 12 000 FIFA points. Det kostar 900 kronor. Men ja, så kan det vara ibland. Och jag vill öppna mer pack redan nu. Men jag ska faktiskt spara mig själv till Team of the Year. För det är nog det som är smartast. Så jag har 1000 FIFA points kvar. Jag ska ta ett 75k-pack. Sen vill jag ha kvar lite FIFA points. För när jag ska köra draft och sånt under streams och så. Men alla var på paketet nu. Vi ska kika vad han ger oss i det sista packet. Det är en Lucas Leiva och det är inte bra. Men i alla fall, om ni har gillat videon kan ni trycka på like-knappen. Om det blir över 400 likes på den videon, vet ni, när vi ser pack openings, då kommer jag ladda upp mer pack openings. Jag kommer lägga in pengar och öppna mer pack openings. Eller öppna mer pack om ni vill se det. För jag tycker ni ska bestämma lite vad man ska göra på kanalen. Ja, ibland kan det gå så här. Det är inte alltid de bästa pack openings. Jag fick tre stycken bra spel i den här videon. Det kanske inte är så roligt att kolla på. Det kanske blir kort, jag vet ju inte. Men i alla fall boys, glöm inte bort, gå in på Instagram, följ mig, gilla senaste bilden och sen skriver ni typ giveaway eller klara eller något sånt där. Så ja, ni får så bra. Så hörs vi sen. Hej!